Hej hej! Och välkomna ska ni vara till ett avsnitt av A Way Out, där jag och en kompis ska testa spelet. Fuck, och så har det blivit sådär jävla skitigt i... Går det inget bra? Nej, filtret har för helvete i kaffekannan vikt sig. Det är inte bara grisar och går på grund och bånen läcker och fan. Nej, jag menar det. Det är ju ett helvete det här. Skitsamma. Det får bli som det blir här nu. NÄÄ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 Ä
sjön för helvete. Hey Vincent, what's your plan after this? I don't know. Fixa. I haven't really thought about it. Fan, orkar göra det tre gånger. That must be first for you, Mr. Overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying that I'm not smart? Your words, not mine. Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done. Can't argue with that. Okej. Okay. Okay. Då är frågan om vem som ska vara vem då, utav de här idioterna. Antar jag. Ja, det spelar väl ingen roll. Nej, det spelar väl fan ingen roll. Så bara de har en bakgrund, men det är jävligt jobb att höra två gånger. Ja, men vi får fixa det sen när vi kommer in i spelet. Så, nu kör vi. Det blir säkert hur bra som helst där. Det låter som jag har kommit till himlen, för nu hör jag det fan så många gånger. Sa jag inte det att du skulle komma till himlen? Sa du inte att jag skulle komma till himlen? Ska man inte komma till himlen? Fan, så hör du sig i det jävla tiden. Fast du hör det som en rundgång i det jävla tiden. Ja, underbart. Fan, vad heter det att det blinkar grönt då? Det måste vara fel på skärmen eller någonting. Någonting är det ju. Ja, det är det ju. Och varför blinkar det grönt? Vänta. Ta och ändra med inställningen på videosättningen kanske. Ja, det var jag det. Va? Ja, gubben. Jaha. Blinkar det fortfarande grönt? Ja. Okej. Okay. Så kan du inte ha det. Det går inte. Ja, jag kommer ju få... Jag är redan siffra rik ju. Ja, men du försöker. För sen vi kan ändra den på min här. Ja, det är ju du. Mm-hmm. Där är du. Ja. Okej, okay, det är så här alltså. Jag måste talk to you. Yeah? Who? I don't know, man. It's over there. That's all I know. Find nearby point of interest. Okej. Okay. Sitter för jävla bra här. Nearby point of interest. Är du intressant för mig? Hey Joe. Who's winning? Där MB, vad fan är det för knapp? Right mouse button. Höger mus knapp. Isn't he always winning? Hey, you calling me a cheater? What if I did? He's right. You are always winning. Are you cheating? Of course not. It's skills. If I were you, I'd check the dice. I might just do that. Mm-hmm. Maybe you're right.
But is this all the equipment you have? It's all the equipment you need. Yeah. Take a look at these biceps. Yeah. And take a look at my pecs. I can move them too. Watch. Left, right, left, right. You impressed yet? Hey, you got a light? Yeah, sure. Can I have a smoke? Sorry, it's my last one. How about that light? Huh? Why should I light your cigarette, you cheap bastard? I could... Look, I promise, man, it's my last one. Come on, just light it. Oh, look at that. My lighter doesn't work all of a sudden. Ah, my fan, what do you think? Whatever, man. Fan, tränar du? Helvete. Det låter dumt. Ja, det går inte. You guys seem to be enjoying yourselves. The sun is shining. What's not to like? Det bästa på kort. Jag skiter i det, jag orkar inte bli med mig. Så. Är du här, Tom? Ja, där är du! Nej. Let's get that pump. Inte du? Nej, det var inte du. Ah, kom igen då! Kom igen! Jajamän, damen! Kom igen! Åtta! Kom igen! Tio klarar du! Kom igen! Kom igen! Kom igen, Vettan! Kom igen! Kom igen! Kom igen. Hey. Let me go! Okej. There you are. It's time to play. What the fuck do you want? It's not about what I want. It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Get in there, you pig! Hey, what the hell? What are you doing? Go, Jack and Mickey! Huh? Take him down! You idiot! Come on, motherfucker! Okej, nu kör jag slåss. Ja, jag är riktigt duktig på att slåss. Fan, du åker på cykeln! Och så jävla cool. Så jag tryck på leken. Just när det börjar bli roligt. Ja. Ja, vi hör att ni visslar. Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on! Lycka till. You better watch your back. You, keep moving. Yeah, yeah. Stay the hell away from me, okay? Okay, I'm just here. What the fuck? Klarar du själv? Ja, har du gott? Nej, lycka till med allting. Har du gott, haj? Vad fan? Hoppas vi får ägg och bacon. Han kan alltid hoppas på alla fall. Here you go. Ett jobb. Come on, I don't got all day. All right, thanks. Yeah, yeah. Next. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat. Hey, is someone talking? No.
Mm-mm. I don't hear anyone. Me neither. You hearing me now? Hey, what the hell are you doing? Ah! Don't fuck with me when I'm hungry. Sure, sure. Damn, man. Go ahead. Shit. Hey. Hur fan dricker man dit då? Aha. What happened to him? How do you know it's crap? Hungry. We haven't even tasted it. What's the thing about that? Is that it? Yeah. You don't really think this is? A goddamn restaurant? Whatever. Hey, you. Here I come. Huh? Wake up, it's time to die! Hey! Fan. Wow! Aj! Okej. Nu jävlar i alla fall. Take this! I'll kill you! Okay. Kill you. Come closer! Let me carve you up! Come on, scumbag! Come on, come on! Varsågod, ta den. Where are you going? Hold on, man. Fuck you, man! I'm gonna cut you! Don't stop me. Can't hide. God! Come closer! Let me carve you up! You know what, she's never been bored! But that'll slow you down! Come on, come on! Fuck you, man! I'm gonna cut you! Going. Come on! Slice him up! Now I got you cornered! Die! Hey, grab him! Come here, asshole! Yeah, come on! Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on! Die! Huh? Come on, first! Come on! What the fuck did you do? Take this! Take this! No! Damn! Den polisen är ju dött i alla fall. Ja. Ja, nu är du tar ägaren nu då. Shit. Ja, det... I hate those things. Don't you have worse things to worry about in here? Just be careful. Be all right. Just lay down and rest for a while. Hard to see. Yeah, thanks. Hey. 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 I'm Leo. Fan, vill du nå? Vincent. Listen, thanks. Don't mention it. Så att du skulle kunna säga, vad fan vill du mig? What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Sorry, not interested. This is... No, I'm fuck you. Fuck it. I'll do it myself. Wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. All right. I'll help you. Just don't get caught. Okay. Keep your eyes sharp. Keep your eyes sharp. Nej, i helvete. Jag ska ha betalt. Kom och kaffe. Så kan det vara. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Jaha, men vad fan ska jag ta vägen då? Vad är det här? Alltså hon verkar att du är borta. What can I do for you? I got a sore throat. Can I have some water, please? Sure.
Thanks. Men den där... Du har nog... Ah, okej. Hallå. Jag ser inte det där. Here you go. Uh-oh. Shit. I hope I'm not bothering you. Something about that card. Of course not. It's my job. Oh, for the love of... Cheat tool, men hur ska jag kunna göra det? Jag får knacka på hörset där. Ja, vänta. So, how did you end up working in a prison? I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense. It's hot! Look what you made me do! Never gonna come out. Damn coffee. Oh, yeah. Better head to the bathroom. Anything else? I am in pain. Yeah, I've got this terrible pain. I need something for it. What type of pain? Got this throbbing headache. I mean, it's just, I'm seeing flashes here. Is there something you can give me for it? I can't even close my eyes. It hurts really bad. Okay, I'll give you some pills and water. Okay, I appreciate it. Okay. Antar att det är lugnt och... Gå tillbaka till sängen. Alltså, om du märker att du har varit borta. Det är fan otroligt i alla fall. Du är bra på att distrahera. Ja, försöker ju. Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. Var en jobbig plats. Varför då? Jag vet inte. Vilka tur. Vilka postnummer har du aldrig fått? Fan, det är väl riktigt sådär samarbete. Det är riktigt sådär, känner jag. Mm. Det är fuck off nu, eller? Jag vet inte. So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Sure, buddy. Come on now. Kaffe? Mm, jag måste ha kaffe nu. Riktigt kaffe. Åh, för fan, nu kommer morgonen igång. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Hey. What? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey, then? Okay. Jag vet inte vad som hände. Så. The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Man. Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me.
with or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we weren't together. And you know that. Ja, du bara sticker nu alltså. Fan, vilken vänskap. Ja, jag vet, det är för jävligt. Ja, det var första avsnittet det, kära tittare, av A Way Out med min vän. Om ni tyckte detta avsnittet var kul att titta på, om det var intressant och trevligt, tryck gärna en tumme upp, släng gärna en prenumeration också och likea videon och kommentera gärna om ni vill se något annat eller om ni tycker att det här var bra eller liknande. Så att jag vet. Nästa avsnitt kommer redan imorgon igen. Vi tackar för oss. Hej hej!